Spencer. طبعاً انت وقتها. Kanske åker med. Det måste ha varit vägen vi var på. Va? Det måste ha varit vägen vi åkte på. Ja. Eller hur? Ja. Känns som det. Vi har bara åkt parallellt med det. Ja. De dyker väl upp. Han borde ju sett att den rutten gick in där. Det är ingen som åker. Vad sa du? Det är inga spår här. Nej. Åkte de in efter oss eller? Visst vände de med dem eller? Jag tror det. Kan det vara så att de har ramlat i huvudet? Ja. Det är ingen väg som går, om det är någon som går upp här. Jag ser. Nej, de har åkt på den här. Borde du sina spår, kan man väl tycka, i vägen, om de åker? Ja, något märke borde väl bli, va? Det är samma leder hit. Ja. Åka samma väg tillbaka? Ja, ja. Det var inte så långt i alla fall. Det var frågan om de åkte rakt på hem. De borde sätta sig in i det. Nu kommer vi till det här dilemmat. Ska man stå still eller ska man åka? Precis. Nu kommer någon. Eller någon. Ja. En i alla fall. Ja. Det är Jens, va? Ja, det kommer på Fredrik. Bra. Då så. Då så. Han blinkar åt fel håll. Ja.